heller som alls. Jag hoppas att ni mår superbra idag. Jag är förkyld. Min tanke var idag att jag skulle göra en video där jag gör en sån här flowerbox. Ni vet, man köper en kartong, man lägger i sån här grön frigolit grej, ni vet, inte frigolit, en sån här grej i botten, och så sätter man i rosor. Men så kände jag nu när jag har feber och jag bara känner att jag orkar inte ta mig ut och åka och köpa de här grejerna. Och ni vet redan hur man gör en flowerbox, så jag tänkte istället att jag gör en sjuk mukbang. Kolla hur det ser ut hos mig. Jag har byggt en piedestal som jag tror att jag ska ha här inne. Här väntar jag på att det ska stå en, eller väntar, jag har beställt en spegel. Ja, en svart. Eller ja, ramen är svart. Och så tänkte jag att jag vill ha en, men nu tror jag att jag vill ha två stycken piedestaler som står här bredvid med någon liten kruka eller någonting. Strunt samma. Jag har filmat så att jag kommer visa er det där senare. Kolla här, har jag köpt massor utav mat. Jag kunde inte bestämma mig, så jag köpte, jag tror att det är två stycken olika sallader, och så är det en wrap. Oh, look at this. Det var alltså en sån här som jag hade tänkt att jag skulle göra. De här, vad heter det här företaget? Million Box. De knackade på och gav mig den här flowerboxen. Så att det var inte meningen att jag skulle låtsas att jag gjort den här själv, utan jag hade tänkt göra en sån. Men sen så fick jag en sån igår, och så stod de här utanför dörren också. Alltså herregud. Och de här kom idag. Jag har ätit locket där. Det är två stycken små veganska semlor från kanal 5. Dplay. Jättegulligt. Jag ser det så suddigt. På grund, jag tror att det är för att jag är sjuk. Så jag ser inte för länge. Jag är fokus lite. Jag har smink på mig. Och enda anledningen till att jag har smink på mig är för att jag i morse var tvungen att göra en intervju. Så jag var hos en tidning som heter Må bra. Det är ju paradoxalt i och med att jag inte mådde bra. Kanske bara var jag som tyckte det var kul. Ooh, här har vi en sallad. Och här har jag en annan sallad. Jag kan erkänna att jag helst hade velat käka Max eller pizza eller något sånt där. Hellre än sallad och wraps. Men jag tror att om mat kan göra mig frisk snabbare, så är det nog snarare den här maten än, vänta, är det ost på den här? Nej, det är någon slags frömix, står det. Okej. Vad pratade vi om? Jag har också köpt två stycken juice, eller en sån här liten shot och en juice. För jag har ju aldrig vågat testa och dricka såna här shots, för att jag har trott att det ska göra ont i min mage. Men så köpte Anders en hel sån här stor flaska, jag ska visa er. Sån här, en hel sån här stor flaska med ingefärsshot. Och jag vet inte ifall det här hjälper, jag vet inte om det är bra överhuvudtaget. Men jag har hållit på och druckit ur den där nu två dagar i rad. Och det har inte gjort ont i min mage överhuvudtaget. Och det är så konstigt att käka när man är förkyld. För att ingenting smakar ju normalt. Alltså det smakar så konstigt allting. Imorgon är det alla hjärtans dag. Och jag och Anders, vi brukar... Det är inte det som att vi säger wow, att alla hjärtans dag är liksom vår viktigaste dag på året, inte så. Men vi brukar alltid typ köpa någonting lite till varann, eller så brukar vi gå ut tillsammans och käka middag, eller liksom göra någonting lite romantiskt. Och Anders, han frågade mig för några veckor sedan, men du, ska vi inte hitta på någonting på alla hjärtans dag? Skulle du vilja att vi åker på ett spa, eller ska vi åka iväg på ett hotell, eller ska vi gå ut och käka? Vad tycker du? Och så satt vi och pratade fram och tillbaka. Den här var inte så god. Jag ska testa den här istället. Ja, men det enda som vi vill göra... Åh nej. Det är mango i den här. Jag tycker det alltid är lite konstigt med mango i mat. Det är konstigt egentligen, för att jag är sån som gillar ananas på pizza. Men vad har det med mango att göra? Nej, det jag skulle säga om alla hjärtans dag är att... Anders och jag, vi satt och funderade och så tänkte vi så här. Alltså om vi bara struntar i att det är alla hjärtans dag. Och vi tänker så här, vad är det mysigaste, bästa vi älskar att göra? Och det är att bara vara hemma. Vi älskar vår nya lägenhet. Vi har ju bara bott här nu i 2 månader. Vi älskar att vara här. Vi älskar att ligga i våra härliga soffor och kolla på TV. Vi har ju inte haft TV tidigare.
Vi har ju för sig inte tv-kanaler nu heller, men vi har inte varit sådana som har kollat på Netflix tidigare. Så vi älskar att ligga i soffan under en filt tillsammans och hålla hand och kolla på Netflix. Så det är vad vi ska göra imorgon, tror jag. Den här var inte heller god. De här salladen är säkert supergoda i vanliga fall. Alltså det är nog bara för att jag är förkyld så att det smakar lite skevt allting. Och så skulle jag så mycket hellre bara vilja äta någonting riktigt flottigt. Typ en hamburgare eller en pizza. Är jag i fokus? Jag ser suddig ut i mina ögon. Många har frågat mig vart min serie med Dplay tog vägen. Ni vet, jag var ju jätteglad och berättade så här: woho! Jag ska få en egen serie på Dplay, alltså Kanal 5s webbplattform. Och att jag på den skulle göra 3 testar. Och sen så satte jag igång förra året och så la vi ut, jag tror att det är 4 eller 5 stycken avsnitt. La ut en gång i veckan varje tisdag. Och sen nu har det inte kommit upp någonting på typ 4-5 veckor. Jag inser att jag var lite dålig med att kommunicera till er, för att jag berättade bara på Snapchat och Instagram stories. Jag borde säkert ha sagt någonting här på YouTube också. För att det var redan planerat att vi skulle ta ett juluppehåll. Under julen så är det nämligen färre som går in på Dplay. Och nu i januari så har inte Dplay haft några egna produktioner, så det har inte hänt så himla mycket på Dplay. Så därför beslutade vi redan från början att vi lägger inte ut någonting där över nyår och sen in i januari, utan vi sätter igång i månadsskiftet januari-februari igen. Nu är det inte månadsskiftet januari-februari. Det jag vill säga är att nu finns ett nytt avsnitt utav Therese testar på Dplay, och i det avsnittet så testar jag och Sara Songbird att lura en lögndetektor. Alltså en riktig lögndetektor. Det var en man som bara, jag tror att den här salladen var godare. En man som bara jobbar med sån här lögndetektortest, som hette Örjan, han flög in från Norge. Och så fick vi testa och sitta där och, alltså, vi fick de här grejerna över brösten, och vi hade grejer som satt fast i fingrarna, vi hade fötterna på någonting, vi satt på någonting, alltså som mätte av, och just en sån här som mätte av blodtryck och puls, och ja, vi var uppkopplade till de där maskinerna i alla fall. Det kändes som så här, någon slags 50 Shades of Grey. Ska jag klara mig? Nej, det ska jag inte. Sen jag var på intervjun i morse, så har jag legat i sängen hela dagen och bara kollat på YouTube-videos och försökt bli frisk. Och nej, nu får jag sån här svettningsattack. Och nej, mitt hår! Jo, och det som jag reagerade på är att allt fler svenska YouTubers lägger ut videor där de typ fixar filler och botox och sånt där. Och jag har lite svårt att bestämma mig för vad jag tycker om det. Är det ansvarslöst? Eller är det liksom, är det gammalmodigt att tycka att det är ansvarslöst? Ska man kanske hellre bara, hallå, okej, det är 2018, folk gör fillers, kan inte då YouTubers typ visa bra kliniker, kan inte de visa hur du ska, förstår du vad jag menar? Jag är lite såhär, jag slits däremellan med vad jag tycker. Så jag skulle jättegärna vilja höra era åsikter. Jag skulle vilja höra era åsikter. Och diskussionen handlar alltså inte om huruvida det är rätt eller fel att göra fillers, för det tycker jag så här, men kan jag säga, please. Nej, men där tycker jag så här, nu är det 2018, kan en individ få göra det en individ vill? Alltså kan, om en person vill fixa vad den vill på sin egen kropp, då kan väl inte någon komma och säga någonting om det? Alltså där tycker jag, alltså det bryr mig inte ett dugg om. Alltså folk får göra precis vad de vill. Men är det bra att visa det på YouTube? När man är medveten om att man har en ung publik. Och hur ung är ung publik? Många brukar ju ofta skriva till mig så här: Therese, du har en ung publik, du måste tänka på det här, du måste tänka på det här. När jag går in och kollar på i min YouTube Analytics, vi kan kolla nu direkt förresten. Nu, just idag då, eller de senaste 28 dagarna, så är det 16,9% utav mina visningar som kommer från folk som är under 18 år. Och resten är över 18 år. Största målgruppen, eller största klumpen med människor som tittar är mellan 18 och 24. Men det är ju fler som är mellan 25 och 34 än som är mellan, ja, men under 18. Förstår ni vad jag försöker säga? Att det är typ
83,1% utav alla som tittar är över 18 år. Enligt mig är det få utav mina tittare som är under 18. Men det kanske är många för er. Vad pratar jag om? Jag glömmer hela tiden bort vad jag pratar om. Nej, nu svettas jag igen. Älskling, jag är ledsen. I'm all over the place. Och min engelska är så dålig. Nej men gud. Vad var det mer jag satt och kollade på YouTube? Jo, jag och Anders, vi kollade igår. Så sa vi så här: ska vi sätta oss och kolla på Netflix? Vi kollar på någon serie. Och så tänkte vi att medan vi käkar så kan vi kolla på någonting annat så länge. Någonting på YouTube. Och då... så kollar vi på såna här videos. Om du går in på YouTube, du är redan här, men ifall du söker på feeding all my pets, då kommer det komma upp videor där, alltså det är folk som har 100 djur, husdjur. Det var någon kille igår, han hade typ såhär 30 stycken tarantellor. Eller det var olika spindlar, alla var kanske inte just tarantellor. Han hade såhär 30 olika såhär stora spindlar, några grodor. Och så är det någon annan som har typ så här 4 lamor, 2 grisar, 7 hönor. Och så får man följa med dem så här på deras morgonrutin. Alltså deras morgonrutin. Varför gör jag så här där morgonrutin? Förvånansvärt roligt. Här har vi en wrap. Som ni ser. Den är kanske inte jättespännande. Åh, bröd. Nej men gud, den här var så god. Om ni undrar, nej, jag kommer inte slänga de här salladerna. Jag kommer äta dem ikväll. Och kanske imorgon. När jag började med YouTube, eller så här. Förlåt. När jag började att vlogga, vilket var kanske 2014 eller 2015. 2015 var det nog. Jag letade efter papper. Nej men gud, kolla här. Ni står här på pappret. Okej. När jag började vlogga, vilket jag tror var 2015, då var ju en vlogg liksom så här, man filmade det man gjorde på en dag. Helt plötsligt en tisdag kunde man vakna upp och bara, idag tror jag att jag ska vlogga. Och sen så bara filmar man vad man gjorde på den dagen. Och kanske träffade man någon kompis, eller så hade man ingenting inplanerat. Och då blev det bara att man filmade typ när man låg hemma i soffan och kollade på film och sådär. Medan idag så märker jag att folk typ, man planerar in innehåll i vloggarna mer. Alltså det handlar inte längre om att man filmar sin vardag, utan man kanske, det är nästan som att man har en, eller man har liksom en plan för vad man ska göra i vloggen. Oh, this makes no sense va? Jag tänker ju, i min gamla hjärna, bara för att jag är gammalmodig säkert, jag tänker ju så här, nej men vlogg, då ska man filma vad man gör en vanlig dag. Springer man på möten, går man och käkar med sin pojkvän, då gör man det, alltså ni vet så här, vanligt, tråkigt liv. Men, jag tror inte att det är så det är nu 2018, jag tror att I need to step up this game. Alltså jag tror att man måste börja göra manus för sina vloggar. Eller blir det tråkigt? Jag tänker att det blir lite tråkigt för att det blir inte äkta. Men det blir också roligare att titta på, för att alltså, hur många år kan man följa en youtuber som... och bara dens vanliga liv, vardagliga liv. Det är väl kanske inte så himla kul. Förstår ni hur jag menar? Gud. Ah, jag har så mycket problem med mitt huvud. Just det. Så här. Jag har insett att jag måste bli bättre på att paketera saker. Eller att... Jag har så svårt att uttrycka mig själv. Jag håller den här kopp. Så. Det jag undrar är, jag gör en undersökning här uppe i hörnet. Skulle du vilja att jag gör en video där jag pratar om och sammanfattar min bucket list 2017? Jag vet att det är lite sent, för att jag tänkte så här, jag har snackat så mycket om min bucket list under hela 2017, så till slutet av året då började det liksom skämmas. Jag bara, ni vet, jag har ju en bucket list för att, alltså för jag pratade om den där bucket listen från dag 1 2017 till sista dagen, så jag bara kände så här, jag orkar inte. Mina tittare orkar inte höra det här längre. Men ja, så därför så tänkte jag så här, när 2017 var över så tänkte jag bara, nu släpper jag den där bucket listen och så nämner jag den aldrig mer. Men så jag har fått väldigt mycket kommentarer från er där ni skriver att, kommer du fortsätta med bucketlisten 2018, för du har ju några punkter kvar. Kommer du göra en ny bucketlist? Kommer du fylla på din bucketlist? Ska du inte göra någon sammanfattningsvideo där du visar upp vilka punkter du klarade av? Och sådär. Så jag undrar, skulle ni vilja se en sån video
där jag typ ger en snabb liten återblick. Heter det så? Där jag ger en liten snabb sammanfattning. Jag gör en liten sammanfattning. Alltså vi kan ju gå igenom alla punkter så här. Men det här gjorde jag, det här gjorde jag, det här gjorde jag, det här gjorde jag inte. Och anledningen till varför det här inte blev av var på grund av det här. Och herregud, minns ni när jag gjorde det här? Och fy helsike, kommer ni ihåg när vi gjorde det här? Och vad sjukt att jag klarar det här! Skulle ni vilja att jag gör en sån video eller inte? Svara i undersökning här, varsågod. Jag väntar. Det var det. Tack så jättemycket för att ni kollade idag. Nu, direkt, innan du gör någonting annat så kan du bara klicka på länken här under och kolla på mitt senaste avsnitt av Therese testar på Dplay. Jag och Sarah Songbird, vi testar lögndetektor. Whoop, whoop, whoop. Tack för att ni kollade på den här konstiga videon. Jag är inte riktigt mig själv, jag har som sagt feber. Vi ses på torsdag. Och då, men gud, då är det min födelsedag. Vi har inte ens pratat om att det är min födelsedag på torsdag. Jag fyller 31, yes. Och folk undrar, får man ångest när man fyller 31? Är det jobbigt att vara över 30 år? Folk får ju jättemycket 30-årskriser. Nej. Oh my god, nej. Alltså, så här, är du under 30? Då har du det bästa framför dig. Wow, alltså det är asnice att fylla 30 år. Det är skit. Vilken jävla energi jag fått utav maten. Alltså jämför i början utav videon och nu. Nej, nej, nej. Det är bäst att vara plus 30 plus. Wow, vilken jäkla ålder. Inte för att det är tråkigt eller dåligt att vara under 30. Men jag bara säger som 31 på torsdag. Wow. Det är inte tråkigt att vara i min ålder. Wow, wow, wow. Okej, tack för idag. Vi ses igen på torsdag. Och då blir det en vlogg. Och ni får gärna berätta för mig här i kommentarsfältet. Ska jag planera in roliga grejer? Eller vill ni faktiskt se en äkta vlogg? Vill ni se när jag är här hemma och är sjuk? Och kolla på film och hostar? Eller måste jag planera in något jävla bungee jump hop? Svara i kommentarerna. Vi ses på torsdag i alla fall. Sköt om er. Puss.